Dags att måla om staketet. Vi visar hur enkelt det är. Innan du börjar måla behöver du göra ett ordentligt förarbete. Då håller färgen längre. Rengör staketet med målartvätt. Det mest bekväma sättet är att använda en högtryckstvätt. Spola sedan av staketet med vatten. När staketet har torkat skrapar du bort eventuell lös färg med en färgskrapa. Och vid behov slipar du staketet med en slipmaskin. Nästa steg är att ta reda på vad för typ av färg du behöver. Det här staketet målar vi med oljefärg då det ger ett bra väder och fuktskydd. Här är en enkel färgguide. Måla staketet med grundfärg. Stryk gärna på två lager för att få ett bra skydd. Annars finns det risk för fläckar. För en mer effektiv målning kan du använda en färgspruta. Den ger ett jämnt lager och har ställbar stråle. För bästa resultat rör du armen jämnt och hela tiden i samma takt. Tänk på att sätta upp skydd bakom staketet för att undvika färg på oönskade ställen. Och så här blev resultatet.